Ja, och då, så här, innan vi sätter igång samtalet, så de här ljudupptagningsmikrofonerna kallas ju då för mygga. Och vi har en biljon myggor runt oss, så att det kommer bli lite viftigt emellanåt, så ni är beredda på det. Marknadsföring av Skåne. Åh, jävla massa mygg. Här är vi, skogens värden, igen. Länsstyrelsen Skåne, Skogsstyrelsen Skåne, Krinova och Visit Skåne samarbetar för skogens värden. Ett projekt för att ta tillvara på den skånska skogens potential. Idag så ska vi prata lite om det som ni upplevde att jag går på, det vill säga en vandringsled. Och med oss här i skogsstudion har vi Josefin Karlsson och Maria Larsson. Varmt välkomna! Hej! Var är vi? Vi är i Skrille i ja. Lunds kommun. Ja, och här vandras det ganska mycket. Det gör det. Ja. Har ni själva vandrat här? Absolut, tillsammans också. Till och med tillsammans, ja precis. Ja, och det här är ju den perfekta då utgångspunkten för att prata och börja med och att Maria och Josefin ska prata om vad Visit Skåne är för någonting. Vi är det regionala destinationsbolaget, så vi jobbar med destinationsutveckling och marknadsföring av Skåne som destination helt enkelt. Visit Skåne har inom ramen för samarbetsprojektet Skogens värden pratat med ett 20-tal markägare om deras behov av att utveckla sin skog och sina marker för ett ökat friluftsliv. Ja, vi har fokuserat på markägare som har nära anslutning till Skåneleden främst. Så att man ska kunna också se det som en möjlighet att bo eller få någon service kopplat till leden när man är ute på den. Och de här personerna som nu har pratat med, är de lite positiva, medelpositiva eller jättepositiva till att ni kommer och klampar in och ställer massa frågor och vill utveckla? Och... Jag tror spontant, eller jag upplever att de alla har varit jättepositiva. Sen är det ju en utmaning för att det ser väldigt olika ut för olika markägare. Alltså man har verkligen stor spridning. Det finns de som kanske inte har så stor mark men som kanske jobbar heltid med det. Eller så finns det de som har jättemycket mark där det kanske har gått i arv i flera generationer. Eller där det är en passion och bisyssla. Och det finns till och med de som känner att den större visionen faktiskt är att man vill lite brygga mellan landsbygd och stad och att ta tillbaka kunskapen om skogen som kanske lite har gått förlorad för yngre generationer. Hela Skogens värdenprojektet kommer ju avslutas i höst och då kommer vi också ha ett fantastiskt avslutningsevent som ni alla som tittar på det här är varmt välkomna till. Det är det, men vad tror ni att ni är i oktober när det här avslutas? Jag personligen hoppas på att vi då har kommit en bit på vägen med att visualisera de här boendekoncepten. Också så har vi längs med resans väg, vilket är väldigt vanligt i innovationsprocesser, att när man väl börjar prata om vad är utmaningen så dyker det oftast upp saker som man kanske inte tänkte på i början. Och där har det dykt upp att många markägare är jätteintresserade av att vi förenklar tillståndsprocesser. Att mycket innovation faktiskt dör redan i kanske en blankett om tillstånd. Så där hoppas jag när projektet avslutas att vi faktiskt kanske har konkret testat ett nytt format för det. Hur man kan söka tillstånd tillsammans med våra markägare som vi har jobbat med. Hur ser det ut om 10 år i er värld? Ja, men då hoppas vi ju att vandringslederna också kan bidra till en mer levande landsbygd. Att det kan öka attraktiviteten hos kommuner där det kanske inte finns så mycket service idag. Men där vi har fått till en attraktiv led med mycket service och boende längs med led. Och det gör vi ju också just för att folkhälsoperspektivet är ju så otroligt viktigt att få ut människor och att få ut fler människor, och vi vet att behovet är väldigt stort.
Men att många också kan tycka att det är lite svårt att ta sig ut och att man ska tälta. Utan man vill ha lite mer tillrättalagd natur. Och det är ju en förhoppning att det här skulle kunna vara en start i det, helt enkelt. Mm. Och som såklart också kan bidra till fler jobb på landsbygden. Fler arbetsmöjligheter, attraktivare platser.